Idag, mina damer och herrar, ska vi faktiskt inte åka skidor på samma ställe som de senaste två dagarna. Så vi ska åka buss till en annan del av det här skidsystemet, Malanadiken Figlio. Det här området ligger då på 3000 meters höjd. Det lär bli bra skidåkning. Är Stina redo idag? Det är där uppe vi ska åka, på berget. Ja, nu är vi ombord här på en Peyo 3000 kabinbana upp till Peyo stopp på 3000 meter. Titta ut, man ser berg. Jättefint, vi är väldigt taggade på dagens skidåkning. Hoppas det blir bra. Yes, bye bye. Man vet att det är bra väder när man väljer att sitta och chilla i solen istället för att åka skidor i liksom Alperna. Bästa skidbackarna och man väljer att inte åka skidor. Det är en riktig livsnyttjare, Kalle. Kolan i handen. Som jag. Ja. Då var det dags för lunch i backen igen och vi har hittat en mysig restaurang här som vi ska äta på. Hoppas jag hittar pizza. Jag är väldigt sugen på pizza. Jo. Kolla, jag trodde att jag beställde snitzel och pommes. Men vi korv och pommes. Can I pet it? Oh, good boy, good boy. Det är varmt. Det är jättevarmt. Kolla, jag har inga kläder. Så det här är det nakna åket. Åket utan skidkläder. Vilka är på? Jag, Daniel. Stina. Okej. Okay. Det är så dags. Det är typ plus 20 grader. Och det är underbar snö, underbart väder, underbar sol. Så det här blir ett av de bästa åken någonsin.